Upp med vänster. Oj! Bra. Igen, vänster. Vänster här. Skönt. Fokus över här. Över här. Bakre benet. Kolla gud, tajgad! Såja, press, pan, pan! Insida med vänster, såja, insida med vänster! Kör, kör! Såja, nu! Vänster efter, vänster! Tappna över, nu vänster! Såja! Bakre benet, push kick, bakre benet. Såja, nu, vänster hand. Vänster, lång vänster. Men du missar foten. Såja, bak nu, igen. Nej, jag har en minut. Såja, vänster, nej vänster, push kick igen, lång. Bakre benet, bakre benet. Igen. Passa av nu, ja! Håll en gad! Oj! Nu igen! Vänster huvud nu! Vänster huvud! Kasta bara långt distans! Kasta långt distans! Hon tappar höger! Ja! Vem håller tid? Håll en tid! Dix! Kom igen nu! Jobba igen! 30 sekunder! Pusha nu! Såja! Nu! Då tar den här rum nu! Vänster nu! Igen! Långt distans! Kasta vänster! Vänster hand! Såja! Igen! 10 sekunder! Vänster! Nu! Igen, vänster! Vänster hand upp!
10 sekunder igen. 15 sekunder. Vänster över höger rygg. Vänster här. Igen. Samma hand. Vänster. Matchen behövde verkligen hända och vi är så glada att den hände här. Får jag en stor applåd till båda dessa kvinnor. Vilka krigare! Fantastiskt kämpaglöd och stryktålighet. Men det kan bara finnas en vinnare. Med siffrorna 3-0 i den belåringen.